Oroa dig inte, vi har tagit fram ett hjälpmedel. Det är ett litet och ett stort slipstöd för att hjälpa dig få rätt vinkel. Den lilla är för mindre globalknivar, men inte för de allra minsta. Det finns några extra små knivar. De kan vi inte använda slipstödet på. Det stora slipstödet är för de stora knivarna. Mino rekommenderar alltid att man ska slipa från spetsen mot skaftet. Om du fäster slipstödet så här så ser du att hela äggen inte når stenen. Det gör det svårt att slipa hela äggen från spetsen till handtaget i ett och samma tag. När man trycker här kan du se att det blir ett utrymme här nere och hela kniven ligger ostadigt och gungar. Detta gör att det är det närmaste omöjligt att få med hela äggen i varje sliptag. Varför blir det då så här? Jo, därför att slipstödet inte ligger parallellt med äggen. Vi rekommenderar att du sätter slipstödet så att kanten är parallell med knivbladets ägg, så här. Sen slipar du med lätta tag och med rätt slipvinkel. När du slipar, tryck inte, ta det lugnt och slappna av. Relax, relax. Push, push, push. If I demonstration like that. När Mino demonstrerar frågar många människor hur många tag man ska ta eller hur länge man ska slipa sin kniv. Han svarar alltid detsamma. Jag vet inte, för jag vet inte hur slö just din kniv är. Om man är högerhänt så är det här utsidan och detta är såklart insidan. Om man är vänsterhänt, ja då är det här självklart utsidan. Vi rekommenderar att du alltid börjar med att slipa utsidan. När du slipar så kommer råäggen fram här och det är viktigt att du får råägg från spetsen till slutet av bladet. Det är lätt att få råägg från skaftet och hit. Men spetsen är lite svårare att få råägg på och det är en av de viktigaste delarna på kniven. Därför är det så viktigt att ha råägg även här. Råägg är den yttersta delen på äggen som böjs uppåt under slipningen. Då gör du så här som vi tidigare visat, samma tag och slipa. När du fått en råägg från spetsen till slutet av kniven, ja, då är utsidan nästan färdig. Och då är det dags att byta hand. Titta nu noga hur Mino håller handtaget med ett stadigt och säkert grepp, så här. Och tryck mjukt när du för den framåt. Efter 30-35 drag känner du var råäggen är. Var noggrann när du känner efter. Om du har råägg från början till slutet av bladet är det dags att byta hand igen. Råägg är som sagt den yttersta delen av äggen som böjs uppåt vid slipning. Sen byter du igen. Du måste ta bort råäggen från båda sidorna av knivbladet. Det gör du genom att upprepa momentet 4 eller 5 gånger tills du inte känner någon råägg. När båda sidorna är jämna och fina, utan råägg, ja då är kniven okej. Okay. Sen avgör du själv om du vill fortsätta med en finare sten för maximal skärpa. Om du fortsätter på det här sättet kommer du upptäcka något mycket viktigt, nämligen det här blöta svarta pulvret som kommer från slipstenen. Det ser smutsigt ut, men torka inte bort det. Din kniv slipas nämligen inte av själva stenen, utan med hjälp av det blöta pulvret som kommer från slipstenen. Det är lite som en mjuk handkräm och tack vare pulvret så behövs det inte någon kraft för att slipa kniven.
Alla vet vi att kniven är ett vasst och farligt verktyg och många tror fortfarande att kniven slipas med hjälp av själva slipstenen. Man är ofta ivrig i början och slipar med snabba tag fram och tillbaka och trycker hårt på kniven. Man tror att ju mer man trycker, desto vassare blir kniven. Inget kan vara mer fel. För kniven får sin skärpa med hjälp av pulvret. Det är svarta pulvret. Det är därför, som vi nämnde tidigare, som du inte ska ta för mycket vatten när du återfuktar stenen. Och som sagt, när du slipar kniven, slappna av, ta lugna tag och tryck inte. När du köper en InnoSharp slipsten medföljer två slipstöd, ett stort och ett litet. Med ett slipstöd går slipningen mycket lättare. Och med hjälp av det får du alltid rätt vinkel mellan slipstenen och knivbladet. Men var försiktig så att du inte repar knivbladet när du för på det på bladet. Vi rekommenderar att du har en absolut ren och torr kniv när du för på slipstödet. Glöm inte heller att skölja av slipstödet ordentligt när du använt det, så att allt slippulver är borta. Det är mycket viktigt, annars riskerar du att repa knivbladet nästa gång du ska använda det. Vill du vara extra säker på att inte repa ditt knivblad, kan du fästa lite tejp på bladet där slipstödet kommer att glida. Det skyddar kniven när du skjuter på det. Slipstöden passar till de flesta storlekar utan de allra minsta knivarna. De slipar du lätt utan slipstöd. För att komma ifrån problemet med att slipstödet repar bladen har vi tagit fram två förbättrade slipstöd som fungerar som en klämma. Istället för att skjuta det på kniven öppnar du det och fäster det direkt på rätt plats utan att repa. Enkelt, eller hur? De säljs separat. Till varje slipsten medföljer en hållare som är försedd med 6 gummifötter. Detta gör att stenen ligger stadigt mot bänken och inte glider när du slipar kniven. Tack för att du har tittat på den här demonstrationen. Arigato.